Jävligt tidigt på morgonen, men jag är på tur till Mo i Rana. Ska spela där ikväll. Glad mig att se. Där är Henning, nej Henning. Henrik på plats. Fan, har varit allt för mig i Oslo, inte kalla han för Henning. Alla, hur blir det att spela med mig igen? Jo, jag är glad. Jag är sanna. Sanna lille godsamen. Det är många månader sen sist. Ja, vad det? Nej, vi spelade i februari sist. Februari. Du kan tälla. Vi är i februari, mars, april, maj. 4 månader. Det blir fest. Kom igen! Det här blir helt rått. Helt rått. Blir det bra? Snakk om å ha bra kameramann. God morgen. Nå er det hjemreise. Rett hjem. Klokka er 2 på natta. Og jeg er akkurat kommet til Hammerfest. Nå. Ska det bli gott att ta kväll.